chocolate chip cookie. Joyous butthole. Chocolate chip cookie. Aner ska jag säga. Kan se du? Chocolate chip cookie. Joyous asshole. Absolut. Simon Peter flänner efter det. Superman players, eh? Simon Peter flänner efter det. Superman players är illa. Smått sodavatten smakar väl. Spudgetjuka smakar väl? Ängst. Du älskar mig. Ängst. Du älskar mig. Ängst. Ängst. Hash. English. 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 Hash. Man äter soppa vid skal. Marvin hevur subwoofer hemma. Your brother has arrived. My brother, my brother has a Arrived. wife. Your brother has arrived. My brother has a wife. Your brother has arrived. I keep seeing my brother has a wife. But it doesn't. Track and field. Strangle penis. Track and field. Strangle the penis. What is she gonna say? Track and field. Try another penis. Blackman är domare i X-Factor. Blackman domar X-Factor. Yeah. Kvärt är bättre. Följabjör eller ockar. Kammerse fråskaparsättare för det. Kan jag säga? Jag är bättre följabjör eller ockar. Absolut. Teenage Mutant Ninja Turtles. Du vill mega lite mors. Vad hällde du om med? Kan du alltid om te? Yeah! Woohoo! Jag hade en yvir lever. Helt du Jan Ivar lever? Yeah! Hur kan du? Sören likes black veil brides. Han är nog i Black Veil Brides. Sören damer Black Veil Brides. Hevur bara. Ellen hevur fightar. Nej, vad är det? Helena hevur bara. Vi borde det är inte så där. Helena är och finkrar. You like heavy metal? I hate Linkin Park. Do you like heavy metal? I love heavy metal. Do you like I like heavy metal. Yes. But I hate Linkin Park. Absolut. Kaffe är hett. Kaffe är kallt. Ditt efternamn är Fossaberg. Jag heter Fossaberg. Nästan. Ditt efternamn är Fossaberg. Du har sån under Fossaberg. Nej. Your boyfriend has long hair. Är det så här ängst? Det är jag som du säger att du bist en asshole. Fuck du väl? Ja. Bakgrund Jan Ivar är der Vision Ablaze. Bailen kör Jan Ivar heter Fishermans. Bakgrund Jan Ivar är der Vision Ablaze.
Bullen tjejen Ivar heter Fisherman. Nei. Bølgeren tjejen Ivar Vision Blaze. Bullen tjejen Ivar heter Fisherman. Hør lettere eller hevur. För älskar elkator. Vad säger du? Behemoth under. Behemoth är gott. Behemoth under. Behemoth är gott. Behemoth under. Behemoth är rätt. Ja! Ja, nej, ja. Geir färgen av lusträtter av en könfold. Geir lustar till en könfold. Ja! Title is filming us. Thank you for filming the ostrich. Jeg har længbein. Slikkepinn. Jeg har længbein. Jeg vil ha en pinn. Jeg har længbein. Jeg vil ha... Jeg har længbein. Fleia der. Hva feiler der? Fleia der. Fleia der. Ja! Hästeren får om man i bojen. Du vet telefonstrøm. Jesus Kristus går. 606 är så cool. Elskar mig. Jag älskar det. Ja. Visste du elskar mig? Det stämmer. Då säger jag ett vad du säger. Du låtsas jag ska säga. This is my pee-pee place. This is my paper place. Nästa. This is my pee-pee place. This is my... Pee-pee place. Pee-pee place. Ble, ble, ble. Pee-pee. Big P. Pee-pee Pee-pee. place. Pee-pee place. Yes. Ja!